Hallå Mikis. Hallå. Vad har du gjort idag? Sitt i en bil. Ja, var är vi då? Vi är i Åre. För ett dygn i Åre. Ja, det är sjukt. Det är sjukt. Men vi är här och ska fota tillsammans med Senormal. Nej, du är här och fota. Jag är här och fota, du är här med mig. Ja. Ja. Så jag tar hand om de här räckarna. Det är jättebra. Ja. Var är vi? I Åre. Nu i huset vi ska bo i. Ja. Och det är det sjukaste huset jag har sett. Men verkligen, jag är djupt imponerad. Det bästa huset någonsin. Jag hade sett lite bilder tidigare, men det är bättre än bilderna. Det är bättre så än bilderna. Så vi är uppe vid Copperhill och The Villa. The Villa. Ja. Man kan säga att det är The Villa. Precis, och snart kommer ju hela gänget. Hela Senormal-konkarongen. Mm. Jag vet inte hur många de är, 8 pers som kommer till. Ja, jag tror det. Så vi ville visa lite innan. Ja, men precis. Smygfilma grejer. Lite. Så vi drar ett snabbvarv runt huset. Ja, det gör vi. Sen tänkte inte vi filma dem mer ikväll. Vi filmar imorgon när det är lite ljus också. Så exakt. Ni får se lite mer. Spännande. Här var vår middag som vi precis... handlade på bil innan vi åkte. Så, det här är vardagsrummet. Ja. Det är... Det sjukaste vardagsrummet jag har sett. Gigantisk. Ja. Hej. Om man bara ser hur många som kan sitta vid det här bordet, så är det ännu fler som kan sitta vid soffan. Ja. Och hela braskaminen är också bland det sjukare jag sett. Det här får som vibe av USA. Ja, du sa det precis innan. Ja. Beaver Creek. Lite sådär veil. Ja, veilaktigt. Där uppe går Lynn. Ja, ska hon åka in i rummet. Tvål. Och där går lilla Zoe. Och så Warner Nickerson. The famous. Men glöm inte ditt andra barn. Ja, just det. Men det där är inte mitt barn. Ja, helt fantastisk. Tycker du att den är lagom stor braskaminen? Ja, det är sjukt. Vi går upp och kollar rummen då. Ja, vi gör det. Ja. Köksdelen som är då i anslutning med vardagsrumsdelen, om ni ser där borta. Och det är sån lyx här. Alltså, ja, men det är det. Det är lite äldre så här, eller det känns så här rustikt. Det här känns också väldigt mycket amerikanskt. Ja. Men jag menar med lyxen, det är så här, den här, sån här grejen, det är liksom svensk tenn. Ja. Jag vet att den där är det i alla fall. Det här vet jag inte, men liksom... Lyx, antagligen den också. Det är ju den där jättekända vasen. Ja. Älskar. Det är så nice. Ja, men verkligen. Man ser att det är alltså allt gaggen här. Coolt. Det är coolt. Coolt. Jag tycker det är riktigt ballt att riktigt se det. Riktigt ballt. Bra styrning. Fett. Här går vi ner sen. Nu går vi en våning upp. Okay. Något får mig ändå att vilja hoppa över här. Ja, till den? Ja. Ja, det vill jag med. Hade inte det varit fett? Jo, och stå där. Tänk dig en festkväll. Man hade ju 100% gjort det. Hej Warner! Man hade ju 100% hoppat över en festkväll. Ja, givet. Och dansat. Gud vad farligt. Och brytit nacken. Här kommer vi kommer nu inte gå in där, för nu har de börjat packa upp där. Men det här rummet var sjukt. Ja, det är sjukt. Jag antar att det här är antingen Jannis eller Jons rum. Jag tror det är Jannis. Tror du det? Ja. Skap. Bli walking closet. Oh, den här var så fin. Ja. Och bara kolla sängen. Det är en tv här i tror jag. Det tror jag med. Alltså hur mycket lyx är inte det? Förstår du, trycka på en knapp och så kommer upp en tv. Ja. Alltså det är min dröm. Förstår du, har det? Vi har olika drömmar. Ja, det är min dröm. Ja. En av mina drömmar. Ha en tv som kommer upp på sängen. Jag hade ju hellre velat ha en projektor i taket. Nej, det här har vi pratat om tidigare. Ja. Jag tycker det känns weird. Va? Ja, okej, okay, omröstning i kommentarsfältet. Mm. Vill ni ha en sån här, att vi ska ha en i sängen, en tv som kommer upp eller en projektor i taket? Ja, och så får ni också tänka på kostnaden. Här tänker jag Samsung Freestyle. Den kostar 6000 spänn typ. Ja, men vi behöver inte tänka på kostnaden. Det är ju en dröm. Alltså då måste du få drömma vad du vill. Ja, men för oss. Alltså du måste ju ha realistiska drömmar. Nej, varför? Jag tycker drömmar inte behöver vara realistiska alls. Nej, men, alltså då är det ju inte en dröm, då kan vi ju köpa det. Vi kan ju köpa en projektor då. Ja, absolut. Ja, men det här kan vi inte köpa så då är det en dröm. Ja, men då skulle jag vilja ha Neuralink.
så att jag kan välja själv i huvudet vad jag ska titta på. Okej, nu tog du det till next level. Nej, det är alltså samma grej. Okej, badrummet. Ja, för övrigt så är det glas ut här mot, man ser inte in, men man ser ut. Och i badrummet. Nej, ja. Men alltså, skoja inte med mig. Ja. Det är lite next level där. Jag tror att det där är en brasa också som du typ kan sätta på. Eller är det en tv tror du? Bras-tv. En bras-tv? Nej, jag har ingen aning. Ja, fy fan vad coolt alltså. Nej, vi får följa efter oss. Men jag vill att du ska öppna! De här blir vi inte av med, även fast vi försöker. Och öppna! Men det går ju med allt. Nej, den är lifetime. Mugg. Mugg? Det är så roligt namn på en toalett. Ja. Och en dusch. Ja. Nej, alltså, om jag skulle bygga ett sånt här stort hus. En skidstuga om man säger så. Då skulle jag använda den här stenen. Nu blir det själv. Eller den här stilen, jag vet inte vad man kallar det. Liksom. Nej, jag vet inte heller. Vi missade ett rum här bara. Här nere. Ja. Det här var också väldigt fint. Jag sprang ju runt och kollade på alla rum. Ja, du sprang, löpte. Jag drog löpet dirr. Men alltså fy fan vad nice det är. Allting är bara så fint. Ja, verkligen. Oh. Det är coolt alltså. Allt. Gud vad häftigt hus. Mysigt, va? Ja. Taco stuff. So we'll have tacos ready when you guys get here. Okay. Ska vi gå ner? Ja, men det är så bara öppna klubban. Varsågod. My god. Förstår du att bo så här? Ja. Jag låtsas att det här är mitt hus. Mm. Ja, men det är för stort. Så hade du. Ja, nej, men om jag var svinrik så varför inte? Alltså då hade jag ju kunnat bo så här. Ja. För då hade du haft folk som städar och du vet. Alltså, men då mamma, är det ju superchill. Jo, det finns jättemånga som är jätterika. Jo. Mr. Beast. Ja, han är nog... Ja. Ja, vadå? Han är nog rik, ja. Ja. Mm. Eftersom att en chokladkaka från Mr. Beast kostar 300 spänn. Så jo, han är nog väldigt rik. Okej, ska vi gå ner? Eller fanns det något rum här? Ja, men vi kan bara snabbt visa. Här har du toalett. Här är main entrance. Och så har du en konferenslokal. Typ, ja, konferensdel. Ganska nice ändå för ett företag. Ja, verkligen. Vad tror du det är för kändisar som har bott här? Ja, men det är ju frågan alltså. Ja. Så här, det sjuka, jag hörde det på någon podd eller någonting. Så jag tänkte sängar på hotell. Mm. Alltså typ som här. På ett sånt där fint hotell. Ja. Om det är en kändis som har varit i Åre, alltså någon riktigt känd, vi säger typ Beyoncé eller någon. Mm. Då är de säkert bott här. Hon har antagligen sovit i den sängen. Ja. Förstår du hur sjukt det är? Att man då sover i samma säng som typ Beyoncé har gjort. Ja. Inte det helt otroligt? Ja, kanske. Ja, men det är ju samma säng. Ja. Alltså hon har rört på sig. Nu har de ju tvättat säkert. Men alltså du förstår vad jag menar. Ja. Det är helt sjukt. Ja, det är det verkligen. Mm. Okej, okay, då går vi ner. Vad har vi här nere då tror du? Vad har vi här? Nu har jag inte varit här. Så nu vet jag inte. Ska jag våga gå in i den här dörren? Ja, men testa. Ser ut som en toalett. Oh! Ja, det var en toalett. Det är en toalett. Ja, spännande. Ja. Cool lampa. Du, förresten. Vad? Sen... måste vi visa filmen från vår övervakningskamera hemma som vi slog på. Ja, det måste nej, det är det sjukaste jag har sett. Det vi visar den sen, eller så klipper vi in den här. Eller nej, vi visar den sen. Det här måste vi diskutera. Ja. Och sen måste ju vi visa, för vi kommer ju bo i en annan del. Alltså vi bor i en del bredvid här. Ja, precis. Ja. Annexet. Ja, de som inte riktigt når upp till den här leveln får bo bredvid. Men det är okej. Okay. Det är okej. Det är ingen som är bitter för det. Oj, vad coolt. Åh, en liten här samlingsrum. Eller så här, åh, biljardbanan. Cool. Kolla. Det är jag precis tänkte på. Var är det biljard? Du tänkte så här, undrar om det finns en biljardbord i det här. Ja, det är det jag tänkte. Vad sjukt, och så fanns det det. Gallet. Ja, och här har vi då lite rum. Ja, men precis. Ja, helt klart tjänstefolket. Ja, tjänstefolket. Men de bor ändå i huset. Ja, men det är ganska. Ja, det är ju trevligt. Ja. Och det var en mugg där bara. Ja. Och så en lite större rum här kanske. Nej, ja, två rum. Och de har en egen liten liksom köksdel. Ja, men det här är ju verkligen perfekt typ för en konferens och så. Ja, här kan du det ha är verkligen det. Absolut. Ja.
Och myset det ser ut nu kanske inte. Och då bor liksom chefen längst upp i toppen där. Ja. Ja. Och så bor resten av folket. Ja. Fotfolket. Fotfolket bor nere. Ja. Höger. Vad är höger? Där. Och kolla, de har ett gym. Det var ett test. Ja, det är låst där. Ja. Ett gym? Fan, det skulle jag ju veta. Tänk mig en gymskola. Gaim? What's Gaim? Mm, gud. Ja, det är verkligen så wow. Det är alltså det är relaxa. Wow, det är lyxkänsla. Ja. Huset är 700 kvadrat. Det stämmer till någonstans. Och bastun är på också. Nej. Jo. Åh gud vad skönt. Gött. Jag tog verkligen mer badkläder också. För jag tänkte att det tog du mer vin då? Nej. Alltså det är sån fail. Det är den största failen jag gjort i hela mitt liv känner jag. Jag är så sugen på ett glas vin. Ja. Och allting är stängt. Det här är så sugigt med Sverige. Alltså det är verkligen det. Ja. Varför kan man inte åka till mataffären och få köpa liksom en glas vin? Alltså det är ett skämt. Klockrent gym ju. Oh. Kanske man ska ner och köra lite. Sen ja, men det var ju synd att man inte tog med sig alltså springskorna kände jag. För då hade jag lätt kunnat springa här imorgon mitt i. Det har du rätt i. Med den här view liksom. Ja. Bara kolla ut på snön. Nej, vackert. Ja, helt fantastiskt. Känner du måste läsa på lite mer om det här huset? Ja, det måste jag också göra. Ja. Speciellt vilka som har bott här. Vilka bodde över garaget i vårat? Faktiskt. Ja. Ska vi gå över till oss då? På en gång? Ja, ja igen. Det är jävligt kallt. Hinner du eller? Damn you low body fat! Ja. Ja. Gå där under skräckligt snabbt. Nej. Okej, vad bor jag här? Det känns ändå ganska lyxigt att vi fick en egen. Ja, och den är låst. Den var låst. Okej, då Warner nyckel. Ja, jag hämtar. Ja. Nej, vadå du hämtar? Jag tänker inte stå här och vänta. Kom. Gå och hämta den du då. Ja, okej. Tjopp, tjopp. Om vi kommer in här nu då. Ja. Tur. Hörrni, det är viktigt att tänka på det här nu att ni inte får vänja er vid det här. Okej? Okay? Vad är vänja? Ja. Att man liksom känner igen sig. Ja, precis. Att man kan inte alltid bo så här. Eller? Gud vad nice. Åh, gud vad nice. Ser du lampan? Fina stolar också. Ja, fin. Sån lampa har vi haft en gång i tiden. Ja, det har vi. När vi hade Tom Dixon. Bajskor. Kom in här. Iskallt. Jag är först sjuk, mamma. Oj, vad nice. Och det finns ett sovloft, men jag undrar så här. Jag vågar absolut inte att barnen sover där uppe. Nej. Alltså det finns inte ens någon staket. Hur ser det ut då? Det är glas, då kan de sova där. Ja. Oj, nice. Det var jättetrevligt. Alltså jag tar ju det här alla dagar i veckan. Ja, men det här är ju jätteskönt för oss. Och så kan vi göra vår egen frukost. Och så har vi hela loftet där uppe. Går det inte att tända upp lite mer här? Ta den! Det är säkert. Man kan ju ta den själv. Okej, då lägger jag den på bordet. Här kan man säga att tjänstefolket bor. Här bor tjänstefolket. Men alltså det är väldigt fint, men jag hittar ingen lampknapp tyvärr. Oh, min dröm blev just nu att bygga en timmerstuga någonstans. Ja, men alltså då räcker ju en sån här liksom. Ja, verkligen. Är inte det mission som vi ska ha att hitta någon liten plätt? Jo, men det blir ju alltså, det är om väldigt många år. Vi kommer ha råd med det. Tusen år. Ja, det är ett annat liv. Ja. Men shit alltså, vad nice. Det här är inte alls läskigt. Jag fejkade ju bara. Oh my god. Hur går det där uppe? Man sover på madrassen alla jag går ner. Nej men Livis, kom och vinka till mig där uppe. Va? Kom och vinka till mig då. Alltså det är höga madrasser. Ja. Ska jag och Valle sova där uppe eller? Ja! Ja, gärna. Jag sover inte där uppe. Grymt då. Jättemysigt, vi får bara in våra väskor. Ja. Och sen så ses vi imorgon. Det gör vi. Ja. Vad var det vi hade tävlingen om, höll jag på att säga? En kommentar eller? Nej. Ja, skitsamma. Att jag var bitter, är det det eller? Eller vad menar du? Nej. Jag ville prata om det. Nej. Eller varför ska jag prata om det? Ska en kommentar om att du var kallad bitter. Kan du gå upp nu, visa? Och varför Janni var, att jag inte blev som Janni. Som verkar så himla positiv och glad. Ja. Jag hade väldigt roligt åt det. Ja, det var kul. Ja, men kul. Ses imorgon. Ja, ses imorgon. Day 2 in the villa. Vad säger du? Dag 2. Jaha. Ja. Du körde du engelska. Du är ja, men får jag back to English. You're doing English. Okay. Hey, jag var inte så van med det. Janne, vad har ni gjort?
Vi har bara hängt. Vad har du gjort? Du har druckit kava. Nej. Ja, vi har plåtat några kalkoner. Jag har druckit kava, men Janne har inte druckit så mycket kava. Ja. Men igår drack ni lite innan ni skulle plåta. Mm, det var skönt, för vi var ute i kylan. Ja. Mm. Så, ja. Ja, men det är bra. Men vi har plåtat nya kalkonerna. Ja. Ja. Kolla hur nice är de inte? Ja, det där är väldigt, väldigt fint. Eller hur? Finns också i grönt. Ja. Finns i grönt. Och jag gillar den här detaljen, att du kan liksom... Gör dem tajta. Ja, du har ju på den, eller? Ja. Så det är liksom två, nu har jag väldigt ljusa sockor. Men... Ja. Mm. Hörrni, jag såg någon blåsa, eller några blåsor ni hade på er igår. Var har ni? Så det är lite så här holiday vibe. Så vi har lite cozy när jag vill hänga hemma och så har någonting vi lite glitter här. Ja. För övrigt så har det här huset exploderat sedan igår. Ja. vi har både... Men turen vi filmade igår, hur många barn är det här nu? Är det bara fem? Fem. Ja. Känns som 10. Ja, precis. Mm. Ja, men nu är de ju chill. Ja, nu är de chill. Okej, vi har glitter. Mm. Hej på er. Hej! Hej, hej. Fina jag visar upp. Ja, ja. Visst. Ja, de där är ju barn. Ja, de där vill ha dem, Anders, på jul. Ja. Vem vill se Anders i dem? De åkte skidor i på 70-talet. Vad sa du? Sådana där åkte du skidor i på 70-talet. Ja, nästan. Nästan. Ja. Jag tänkte faktiskt åka skidor i de här. Bara på en bild. Mm, coolt. Ja. Glitter. Mm. Kjol. Ja. Så vi har liksom the full deal. Vi har hela holiday-paketet klart. En blazer. Ja. Mm. Men har jag fått om bakfoten att det är håll i dig? Exakt, det är det. Håll i dig, för nu smäller det. Nu smäller det. Ja. Hallå. Och där har vi då barnen. Ja. De fem barnen känns som tre. Ja. Men det var det vi har plottat, så vi behövde en till dam. Hej, that's me. Så det var supernice att ni kunde komma upp. Ja, det blev jättekul. Det blev ju väldigt short but sweet. Och det var väldigt roligt att se. It was very short but it was very sweet. Ja. Nej, men det var väldigt kul att se huset också. Ja, alltså gud, tänk att fira jul här. Så här stor familj och fira. Men tänk att bara ens bo här. Alltså så här, ha möjlighet till det. Vi skulle aldrig bo här i vanliga fall. Förutom om vi hängde med. Ja. Ja. Nej, så är det ju. När jag sa så jag bara, gud, man hade lätt kunnat bo där huset. Mickis bara, nähä. Jag bara såhär, som att jag bara, nej, det är lite för stort. Vad? Alltså, det är lite för, det är lätt att tappa bort grejer, kan jag säga. Jag tappar bort grejer. Ja, men alltså, det man lägger det någonstans. Här. Ja, det är nog det också. Ja, men förstår du, har det problemet som sitt problem? Så, alltså nej, jag typ hittar inte mina grejer för att jag bor för stort. Älskar Mickis två glas in. Ja, exakt. Har du två? Jag med. Ja. Ja, jag funderar på att ta tredje. Ja. Mm. Men gud, i varenda video nu har jag druckit kava, tror jag. Även när det inte filmas, eller? Ja. Ja. Nej, kör försiktigt. Så illa är det. Då kommer hon däcka i bilen själv. Ja, jo, men det är lite. Jag ska gå och hämta Lena, för nu ska jag äta hamburgare. Ja. Bra. Och vi ska börja rulla hemåt. Vi ska börja rulla. Jag tänker vi avslutar där ute, för vi har inte filmat det utom. Nej, och jag tror att alla kanske vill köra en group photo med dig också. Okej. Okay. Ja, jag fick också hoppa in och göra. Ja, du får hoppa in. Så okay. Vi ser om vi gör det och så filmar vi huset lite utanifrån. Ja. Och sen kör vi hem. Det gör vi. 7 timmar hem. Oh. Bra. Oh. Det är Mickis. Mm. Det ska vara en sista photoshoot med alla. En group photo. Group photo. Och sen ska vi dra. Ja. Cool. 7 timmar hem. Men hur känner du? Ja. Är hon arg? Man vet liksom inte. Stämningen här. Nej, den är faktiskt bra. Den är ju inte förvånansvärt bra. Förvånansvärt bra. Med tanke på liksom skilsmässa och alltihopa. Imponerande. Men de gör det ju för barnen. Håller ihop. Nu ringer det till dig. Det ringer. Mm. Så där är någonting. Så där är någonting. Ja. Nu ska vi fota. Janne är stressad. Ja. Va? Hon fryser sitt ass av. Hon har inget ass kvar, det ligger kvar. Nej. Jag tror en skinka ligger där borta. Damn you low body fat. Damn you low body fat. Ja, bra. Men ska alla köra eller? Ja. Ska alla köra? Ja. Alltså, alla? Ja. Mm. Men då, inte i den alla. Nej, men jag får inte ta den här jackan. Va? Jag får inte ha den här jackan. Våran? Ja. Nej. Nej. Ja, då får du inte vara med då. Eller stå i hoodie. Ja, men jag har college tröjan. Ja. Kul, då kör vi. Åh, Det här var kallt, Jenny.
fan. Alltså du, har jag någon fake vad jag har? Nej, jag tror inte det. Mina händer är riktigt vidrigt kalla. Tror du det blir bra bilder då? Jag hoppas det. Ja. Oh. Är du kall? Ja, jag är så vidrigt kall. Ja, vi ser här. Det är alltså, nu ser man kanske inte, minus 11. Men det känns som minus 20. Ja, men precis. Men det är något form av lågtryck så det blir något. Alltså det känns nästan fuktigt i luften fast det är superkallt. Ja. Jag vet inte, ja, svårt att förklara. Ja. Men jag stod i Connors tröja där ett tag. Det var kallt. Men jag tror det blir feta videos och bilder. Jag tror det. De är duktiga på det där. De tar bilder och sånt där. Ja, nu är det dags att jag åker hem. Ja. Känner du dig nöjd med Åre-resan då? 24 timmar Åre. Det var värt. Ja. Det var värt. Alltså, ja. Det var kul. Jag tror bilderna kommer bli toppen. Jag kanske kan klippa in några här ifall att jag fått dem. Ja. Annars får ni vänta tills kampanjen är live. Yes, box. Men nu kör vi. 7 det timmar vi. Hem. Bombar vi på. Nu bombar vi på. Så ses vi nästa video. Det gör vi. Sköta med det. Hej, hej.